Du lyssnar på Fasciaguiden, en podcast om kroppen, om ny forskning och om en förändrad syn på hälsa, värk och smärta. Jag heter Axel Bolin och sitter idag med Camilla Ranjerudin och Hans Bolin. Hej! Hej! Vi tänkte prata lite grann om lite om hösten som har varit egentligen. För att den här hösten har varit väldigt intensiv. Det har hänt jättemycket saker. Och när vi spelade in vårt andra avsnitt för den här hösten, det var i sen sommar, det var någon augusti, början av september någonstans, så spelade vi in ett podcastavsnitt som hette Den vetenskapliga grunden bakom fascia och fasciabehandling. Och det var avsnitt 73 och då pratade vi mycket om att det här fascia som perspektiv, fascia som sätt att se på kroppen kräver att man börjar från ett annat håll. Vår kroppsliga förståelse är byggt på att man försöker förstå delar, man försöker förstå saker som står stilla, man skär ut saker, man tittar på saker, man studerar saker i detalj. Men från ett fasciaperspektiv så går inte riktigt det, för att skära bort någonting så skär det bort helheten. Och så har vi pratat om istället att man ser det från ett levande perspektiv, som ett flöde, och att flödet bygger strukturen, att det förändrar saker. Och det här har någonstans varit temat vidare på under höstens avsnitt. Vi har pratat om bäcken, vi har pratat om hållning, vi har pratat om den process som kommer av att någonting händer med kroppen, man råkar ut för någonting, och det här sen bygger kompensationer och problem och fibröser och stress har vi också pratat om. Vi har pratat om ärrbildning, vi har pratat om massa saker som egentligen handlar om kroppen utifrån ett levande perspektiv eller från ett helhetsperspektiv. Men vi har också tagit upp hur ovana vi är att tänka på det här sättet. Hur ovana vi är i vår kultur att tänka på levande saker. Att tänka på att kroppen faktiskt inte är i lager på lager eller består av massa delar, utan kroppen är ett enda sammanhängande flöde. Och en sak som ofta faller, liksom hamnar lite i skymundan när det kommer till det levande, det är energi. Och jag tänkte ta en kort bara sån här sammanfattning av ett skeende som vi sen blir ett intro till det vi ska prata om idag, för idag ska vi prata om just energi. Och det är att om du har en dålig hållning, så att du är framåt, dina axlar är framåtlutade som många människor har, då kommer det att göra att du andas tyngre. Det är svårt att andas när revbenen och lungorna inte kan röras fullt ut av att axlarna är framåtskjutna. Och andningen i sin tur kommer påverka cirkulationen och ditt blodflöde också för den delen. Och vi vet ju att i blodet så finns det järn, och blodet åker i som en spiralform, vilket skapar kroppens magnetfält. Så du kommer automatiskt att få ett sämre magnetfält av att ha en dålig hållning. Du får ju sämre syretillförsel. Och sämre syretillförsel. Så det påverkar. Och vi är inte riktigt vana att tänka så, hur vi faktiskt är levande, vandrande varelser av energi. Så idag tänkte vi ha ett sånt här lite mer, vi ska gå igenom viss forskning, absolut, men lite mer åt det spekulativa hållet, eller prata lite grann om vad innebär allting vi har tittat på nu om vatten, om flöde, om mitokondriell dysfunktion, om mekanotransduktion och sådär. Och vad innebär det här för kroppens återuppbyggnad? Men då, Camilla, hade du först en liten sekvens om pH, vilket vi pratade om tidigare. Ja, för jag tittade ju på en intressant föredrag här för typ en knapp timme på, nu kommer jag inte ihåg vad han hette, men han var ju Dr. Jerry Tennant. Jerry Tennant. Han var ögonkirurg, va? Men han var också homeopat och alternativ medicin. Precis, han höll på med alternativ medicin också och energimedicin. Men han pratade ju om pH och kopplingen till spänning, och att pH, alltså vad är pH egentligen? Om någon frågar mig vad pH är, ja, det är överskott på protoner. Alltså att man mäter mängden protoner, och surt pH är överskott på protoner. Men och han sa det också, det är ingen som tänker på vad pH är. Men pH är då att man mäter spänningen i en vätska. Så han menar på att den här logaritmiska skalan på pH, den går ju mellan 0 och 14. Och 7 är neutralt, och allt under 7 är surt, alltså överskott på protoner, och över 7 så är det underskott på protoner eller överskott på elektroner. Så att säga. Och kroppens celler fungerar bäst vid 7,35 till 7,45. Och den här skalan kunde man då
omvandla till spänning. Så att om man mäter spänningen så är alltså 0 plus 400 millivolt. Och 14 är alltså minus 400 millivolt. Och pH 7 är 0. Alltså ingen spänning, då är det neutralt. Alltså lika mycket protoner som neutron, eller elektroner. Och den här vätskan är ju då, vätskor kan man ju då säga att är de sura så är de elektronsjälande. Mm. För då blir det alltså positiv, alltså positiv spänning. Och är de då basiska så är de elektrongivande. Och det här var, alltså det var jätteintressant, för att jag har aldrig funderat över att pH är alltså en spänning i vätskan. Och han menar på att kroppen då behöver ha det här 7,35 till 7,45, som man säger också, blodet försöker hela tiden att hålla, det har vi pratat om förut, hålla pH stabilt till det. Det gör ju då att det var alltså minus 20 till minus 25 millivolt motsvarade det. Så det är där kroppen jobbar som mest, eller som bäst. Men sen för att skapa nya celler som vi måste göra hela tiden och läka kroppen och underhålla och skapa nya, utvecklas och bygga upp nytt och skapa nya celler, så krävs det minus 50 millivolt. Och han menar ju då också att om inte kroppen har energi nog, alltså elektroner nog att skapa minus 50 millivolt vid en skada eller så, då klarar vi inte av att bygga nya celler. Och då kommer, för normalt vid minus 50 millivolt så sker alltså en inflammation som sen läker ut, och sen har vi läkt skadan om vi slår oss eller gör någonting. Han hade ju då exemplet att han krossar tummen typ. Men slår till den. Mm. Och om vi inte har tillräckligt med energi så att vi kan få ihop till minus 50 millivolt. Då kommer inte kroppen att läka, utan då blir det en kronisk inflammation. Mm. Och det här var ju jätteintressant att se det på det sättet. Så att, men det kan man väl även göra med oxidativ stress? Ja, alltså det här, allt det här hänger ju ihop. Mm. Om du berättar, vad är oxidativ stress för någonting? För det är ju samma sak egentligen, att ja, det är ett energiutbyte. Ja, jo, men precis. Och oxidativ stress är ju alltså att det finns... all ämnesomsättning bildar ju då fria radikaler, de här som angriper celler och... DNA och allting i kroppen. Vilken laddning av fria radikaler? Positiv. Mm, mm. Mm. Och det är ju någonting som vi måste ha, för att det bryter ju ner även inkräktare och hjälper till i immunförsvaret. Men det får inte bli, alltså, så att oxidativ stress, det är ju för överskott på de här fria radikalerna som kroppen inte klarar av. För kroppen är ju skapt för att hantera de här fria radikalerna, så att den ska motarbeta dem och hålla en balans hela tiden. Men så på samma sätt som att pH måste ligga på en balans och inte vara för lågt eller för högt, men, så får inte fria radikalkvoten heller vara för låg eller för hög. Men det här hänger ihop, för att det är egentligen samma sak på olika sätt att se det. Och det är ju, vad är det jag tänkte? Alltså, pH pratar man om i kemin, men millivolt pratar man om i fysiken. Fast det är samma sak. Mm. Alltså, om man inte separerar allting så förbaskat, så hade man kanske förstått saker och ting bättre. På ett annat sätt, ja. Sen pratade vi om för jättelänge sedan, då i avsnitt 29, så pratade vi om andning. Och då pratade vi även om andra sätt att jorda sig på. För att andning är ju ett sätt att få... Ja, det är ju ett sätt för kroppen att rensa ut protoner. Alltså överskott på positiva vätejoner, så att säga. För djupanen ger ju mer elektroner helt enkelt. Och det ger också alltså mer syre. Och syret och energin hänger ihop. För kroppen måste ha tillgång till syre för att få energi. Mm. Och det är ju också så att säga, det är känt så. Men att citronsyracykeln med en aerob förbränning, så att säga, alltså syretillförsel,
så produceras det 38 ATP. Alltså ATP är ju de energienheterna som mitokondrierna jobbar med, så att säga, som cellen måste ha. Då. Så att vi gör om fett och kolhydrater till ATP i cellerna. Men om det är anaerob förbränning, alltså syrefri miljö, vi får brist på syre, då bildas det bara 2 ATP. Mm. Och det är alltså där ser man, det är mycket mindre än 38. Inte mycket mindre än 38. Så där, då får jag alltså cellerna en enorm energibrist. Mm. Och det vet man ju, alltså mjölk, och då stiger ju också eller sjunker pH, för att mjölksyranivåerna stiger, så att säga, och då sjunker pH. Mm. Så att då kan ju cellerna komma ner i ner mot 6,4 eller någonting sånt där. Alltså brist på energi. En enorm brist på energi. Det här med laddning går ju lite som en röd tråd egentligen kring nästan alla avsnitt vi gjort under det här året. För om du tar det här med easy water, alltså vattens fjärde fas, så är det också en rent, alltså en laddningsmässig konstruktion. Ja. Ska du berätta igen snabbt vad det är för någonting, vattens fjärde fas? Ja, det var nästan glömt bort. Men alltså det är ju att vattnet ihop med, när vattnet i kroppen ligger ju alltid ihop med proteiner och sådana saker. När det ligger ihop med en organisk yta, ett protein, kollagen till exempel i vävnaden då. Och även i blodkärlen så är det ju alltså kollagen och andra proteiner. Så då kommer det att strukturera om sig. Det kommer att, det är det han kallar för vattnets fjärde fas då, Pollock. Men att vattnet så att säga strukturerar om sig från att vara neutrala vattenmolekyler som bara plaskar runt, så att säga, så kommer det att strukturera sig, slå av en proton, och sen blir det egentligen då en annan kemisk sammansättning, H3O2 pratar han om istället för O2O. Men det här gör alltså att vattnet kommer att bli negativt laddat. Det strukturerar sig i honungskakor som blir negativt laddad, och det kommer också då, och protonerna blir liksom för sig vid sidan om. Och här pratar han ju också om att man kan se när vatten fryser, så måste det passera den här fjärde fasen, som alltså är en kristallin vätska, kan man säga, som är mer gelformad. Och då innan det fryser så blir det den här fjärde fasen, eller easy water som han också kallar det. Och sen är det is. Mm. Och sen när det smälter så är det samma sak, så blir det easy water. Och det är bara en omstrukturering av vattnet, så att det är inte vanligt plaskvatten som finns runt i kroppen, utan när det lägger sig mot proteiner, till exempel kollagen, så blir det den här gelformen. Det han också visar igen, det fanns ett annat sådär, om man kan söka på, jag kan lägga ut kanske det, han visar varför, om vatten och väder. Mm. Alltså, ja, men precis, han pratar om det också, om molnen. Och, ja. Ja. Hur mycket väg, hur mycket, det är intressant, vatten är ju tungt. Mm. Hur kan det komma så att vatten svävar? Det är ganska intressant. Det borde man ju läst i biologi eller fysik, men det har man inte riktigt gjort. Men jag menar att vatten, alltså i ett moln kan det finnas lika mycket vatten som 1000 elefanter i vikt. Och hur kan 1000 elefanter flyga runt? Mm. Vad väger en elefant? Är det ton eller? Ja, ungefär 100 ton. Ja, jag tror det väger en ton. Eller 500, ja, en ton tror jag väger. Eller kanske ett par ton. Kolla på en elefant väger, jag vet inte. Men tungt i alla fall. Tungt är det. Men det han förklarar egentligen varför det lyfter, det är laddning. Alltså det är laddningen som finns i vattnet. Och den laddningen, han tog ett exempel på, om du tar två olika laddningar, två protoner som finns, som är olika laddade. Eller samma laddning var det. Och hur mycket vikt kan de bära? Och då hade han tagit som exempel på det, hade han tagit lastbilar. Så 50 000 lastbilar kunde de protonerna bära i vikt. Mm. Så att allting har att göra med laddning. Men, alltså, och det är samma sak, det blir easy water uppe i molnet också. Exakt. Så innan partiklar med. Så att energi
egentligen, det är ett annat perspektiv att se. Så att om vi, det är också kanske ett sätt att förklara vad placebo är. Om vi har positiva tankar och positiv energi, då har vi en annan laddning i kroppen. Jag tror, då har man också gjort exempel, alltså titta på vad händer om man ser på en dålig film. Då blir man, då är kroppen ganska slut. Det är inte mycket roligt i det. Så att, alltså att se oss som energi och laddning, det är ju ett helt annat perspektiv att se på kroppen istället för bara titta på kemi eller titta på, att man tittar allting på en gång. Och det tycker jag att det som är intressant med det här, det var ju ett pH-värdet. Då har man alltid tänkt att det är något annat, men det är en laddning. Och då blir det ju mycket mer intressant än att titta bara på en siffra. Men minns vi gjorde i avsnitt 27 så pratade vi om elektromagnetiska fält. Och då sa vi en sak som Bert sa bara oj på. Det var ju det här med att varje sekund så är det 6 stycken blixtar som träffar jorden. Eller sånt där. Alltså det är blixt och väder någonstans på jorden precis hela tiden. 6 stycken per sekund, det är ganska mycket. Hur ofta ser man en blixt liksom? Men då pratar vi också om det här med att vi som människor, antingen i vår kultur eller i allmänhet, har svårt att ta på allvar saker vi inte kan se. Alltså saker vi inte kan, för vi kan ju inte se ett elektromagnetiskt fält. Sådär. Alltså, eller de flesta kan det. Det kanske är någon som kan se det också. Men det blir som svårt att, det blir som svårt att ta på. Men vi kan ju känna det. Alltså, vi kan ju känna laddning när man går in i ett rum. Vi kan ju känna laddningen mellan två personer. Ibland kan man vara med en person så känner man att här finns det någon. Det finns en laddning här. Det finns en dragningskraft. Det finns en attraktion till det med. Så vi använder ju de termerna när vi pratar om livet i allmänhet. Så. Och man kan ju känna att man är lite låg på energi. Jaha, men om man är låg på energi, vad händer med, varför säger man så? Och så då funkar ju inte kroppen lika bra heller. Om man är låg på energi. Man tänker inte lika klart. Tiden går annorlunda. Alltså att vara låg energi är ju, det påverkar allting egentligen. Och där tittar du Camilla på det här med mitokondriell dysfunktion förut. Jo, men precis. För mitokondrierna, det är ju de som skapar energin i kroppen då, och som omvandlar till ATP. De behöver ju, det är det att mitokondrierna fungerar ju inte bara utav att få fett eller kolhydrater att jobba med, så att säga. Och de kan ju inte bara göra om energi utav glukos och så. Utan de måste ju också ha, det krävs ju enzymer för det. Och de enzymerna måste ha andra näringsämnen som vi sällan tänker på. Som jag har pratat om förut då. Det är olika vitaminer och mineraler som behövs för att mitokondrierna ska fungera. Och de, alla sjukdomar, det är bara olika sätt att se på det. Han pratar om att alla sjukdomar är brist på energi. Och lågt pH, och då blir det också syrebrist, och ja, sen pratar vi om det här med förtätningar och tätvävnad och så. Men, så allting hänger ihop, men och mitokondrierna kan inte fungera heller om de inte får tillräckligt med näringsämnen, så kan inte de skapa den här energin. Och det kan vara brist på magnesium bland annat. Och men om du tar alltså H3O2, vattnets fjärde fas, det var ju negativt laddat. Är det då negativt laddat för att det ska vara enklare att dra till sig andra ämnen? Alltså för att det ska attrahera andra och binda sig med andra ämnen? Då, alltså den separerar ju, vattnets fjärde fas separerar ju så att det finns protoner i ett skikt, och sen är det då den här honungskakorna med fjärde fasen. Så att den slår av protonerna. Alltså jag kan det där lite för dåligt för ändå. Men det är svårt att förstå. Men jag inser ju liksom hur. Det som jag inte gjorde, det är att vattnets fjärde fas är ju, alltså vi lagrar energi i kroppen. Och vi lagrar energi via vattnets fjärde fas. Så vattnets fjärde fas är som ett batteri som finns i kroppen. Det som han pratar egentligen om. Och sen att det exkluderar alla fasta partiklar. Så, ja, det, ja. Så Jerry Pollack, Jared Pollack, han pratar om vattnets fjärde fas i massa olika saker. Han pratar om vattnets fjärde fas i hur vädersystem fungerar, inte lågtryck och
friktion, han pratar om vattnets fjärde fas i hur det fungerar i kroppen. Den här andra Tennet, han pratar om, han är ju med på samma symposium, och han säger att vi är elektricitet, alltså vi är små, vi är batterier, och batterierna som vi har, det som laddar batterierna, det är våra muskler, att vi måste röra oss, och då är det ju mekanotransfusion som finns. Så att det är mer att titta på det från ett annat perspektiv, men att det som vi finns, alltså det som finns i fascian, som finns, det finns en massa, att fascian kan också användas, lagra energi, men det är ju egentligen i vattnets fjärde fas. Som det, men han pratar ju också om musklerna som är, ja, jobbar så att säga och kontraherar och skapar energi. Men att fascian som finns runt om alltihopa är ju en halvledare. Och kollagenet är ju en halvledare. Och leder alltså ström. Och då blir det, leder ström i ljusets hastighet. Exakt, så då blir det det som han egentligen, det är för första forskaren som egentligen, som har sagt upp, tagit upp att hur kommunikationen sker egentligen. Vi har sagt att den sker i alla fall med 15 meter per sekund. Men då går den mycket fortare om den här ledare. Så att perspektivet att se på kroppen som, alltså som helhet och som, alltså som det här som man tog upp om pH-värde. Eller som vi har också tagit upp om vad har jordning för funktion? Alltså vad jordens yta? Vad magnetfältet som finns runt jorden? Vad har det för funktion egentligen? Det är jätteintressant. Och det som är intressant som Orsman, som jag tror jag nämnde det i något avsnitt som var nyss. Alltså James Orsman som har forskat mycket runt jordning, elektroner och inflammation. Ja. Han menar ju att vi kan, att genom att jorda saker och ting, att vi är i kontakt med jorden, så hjälper också läkning. Och det har man gjort experiment på. Det finns alltså, jordar du saker och ting så läker saker och ting fortare. Och det tror jag att det var, han tog upp det i ett sådant där föredrag jag lyssnade på, tog mig upp med en någon läkare som jobbade med cyklar, alltså de som cyklar, alltså Tour de France och sånt där, de vurpar ju, och för att läka deras skador så gjorde de dem, och det gick mycket mycket fortare. Och det är det, jag tror det som Orsman sa också, som jag sagt något avsnitt, att egentligen ska alla sjukhus skulle ha jordade sängar, det skulle gå fortare att läka saker och ting. Så att om man ser på kroppen ifrån det perspektivet, eller som jorden, hur fungerar jorden och hur fungerar våra kroppar, så blir det ju ganska mer intressant, alltså att titta på. Men då det jag menar, för du sa ju nyss att han, den här mitokondriella dysfunktionsforskaren, menar på att all sjukdom är brist på energi. Och vi har ju tidigare sagt att all dysfunktion i kroppen är ett stopp i flödet. Och det som jag tänkte vara intressant med det här är att öka tryck, för mycket tryck. Ja, men det som är intressant med det är att om du har att kroppen är ett enda sammanhängande flöde, det flödar runt saker precis hela tiden. Men flöde, så pratar vi inte bara om vätska, vi pratar om flöde av just energi, vi pratar om flöde av syre, flöde av luft. Alltså allting är ju ett enda kontinuerligt flöde i kroppen. Och då blir det ju inte så konstigt att stopp i det flödet leder till minskad energi. Men får igång det flödet så ökar energin. Mm. Och där, för jag tror att någonstans så återigen så landar vi oftast i de här extremt självklara sakerna som man ska göra för att ta hand om kroppen. Alltså det är bra att man vilar, det är bra att man rör på sig, det är bra att man andas, det är bra att man äter ren mat och så vidare. Men jag tror att det som man oftast underskattar när det kommer till läkning är just saker som ger en energi. Därför det kan ju inte vara någon skillnad på att kroppen ska ha energi eller att jag som person ska göra någonting som ger mig energi. Att jag gör någonting som är roligt, livgivande, som får mig att tända till, som får mig att känna mig levande. Alltså om jag går på en, konsert eller jag går på en teater eller någonting sånt där och känner, oj vad levande jag känner mig just nu. Det här är ju livet. Och jag känner pulsen från basen. Jag känner, jag sjunger med och jag dansar. Någonting sånt där. Att känna sig levande på det sättet borde ju vara samma sak som att kroppen känner sig levande och får energi. Mm. För det kan ju inte vara någon skillnad mellan det som jag upplever och gör och det som faktiskt händer i min kropp. Mm. Eller? Nej, men och det är därför i alla fall jag mår jättebra av att komma ut i skogen eller att man liksom går, ja, om man går barfota så, då blir man ju jordad. När man blir jordad så tankar man ju elektroner. Och då får man ju alltså
spär man ju ut de här överskottet på protoner som man har när man har energibrist. Och då får vi ju nya elektroner. Och det att gå ute i naturen tankar väldigt mycket elektroner. Mm. Och är man då barfota är det ännu bättre. Men, och sen får man ta till sånt där med jordlakan och grejer då. För att, eftersom vi aldrig går barfota. Men då blir det viktigare så här års också. För jag menar på våren, då ser man ju hur vi lever i ett land som har årstider. Mm. Och då ser man ju alltså våren i Stockholm i april när det börjar komma sol och folk bara sitter liksom i, det är fortfarande kallt ute, men de sitter på uteservering och bara njuter av livet. Mm. Då får du en annan kick rent hälsomässigt också. Mm. Medan man ser på hösten när det liksom blir mörkare och mörkare och det blir regnigt och det blir, sen kommer det snö som lyter upp lite grann och så försvinner den och så blir det som sådär. Då får man ju också en, det måste ju också påverka energinivån. Men det pratar han ju också om, Pollack, att just ljuset, alltså vi får ju inte bara energin via det vi äter och näringsämnen. Vi måste ha det också för att mitokondrierna ska fungera, ja. Men de måste också ha ljus. Alltså det, så ljuset ökar ju det här volymen utav vattnets fjärde fas, eller easy water då, som han förkortar det till. Och då ökar vi ut den negativa laddningen i kroppen genom att tanka ljus. Och han har ju fortfarande, han sagt det just att det är ju en del av starten på fotosyntesen så att säga. Vi måste ha ljus. Och det är då infrarött ljus som solen ger så att säga. Och som vi ger varandra också. Mm. Det är därför det är så viktigt med kroppskontakt och för handpåläggning är också än att man ger ifrån sig infra, allting ger ifrån sig infrarött ljus. Jag tittade på det förut innan, både jag kollade på både vatten och ljus. Men ljus tittar vi på, det tror jag på en avsnitt, att fullspektrumlampor, det finns ju, det är det vi har ute i naturen. Så har det ju 5400 kelvin. Då är det all typ av strålning som finns. Vi ser att visst att strålning är farligt. Men det ljuset som finns ute i naturen, alltså finns det ljuset som finns på jorden är unikt. Och därför är det kanske lite märkligt att det kan man titta på. Vilka lampor har ni hemma? Är lamporna som ni har hemma samma färg som ljuset ute? Och där är det ju oftast inte, om man inte har köpt fullspektrumlampor som finns. Och där är det som är intressant med det här är att när man odlar växter så är det viktigt med dagsljus. Och i vissa branscher är det viktigt med att ha rätt ljus, för annars ser man, så får man fel färger. Till exempel om man ska trycka saker eller alltså den typen av industri som finns. Det som var lurigt när jag träffade det här, det tror jag tog upp, det jag träffade ett bolag som höll på med det som heter Aura Light. Jag tror inte, det spelar ingen roll. De gjorde de här lamporna i Sverige. Den lamporna som tillverkas med fullspektrumljus, det tror jag var en dags produktion eller två dags produktion. Så att allt ljus som vi har, det är varmvitt eller något annat som färg som inte är, det är egentligen det vi ska ha. Och sen har vi också en intressant sak som vi har haft, att ljuset som vi har oftast är ju saker som vi ser, men tittar man, om man skulle göra någonting som är intressant rent designmässigt, så ska man ha ett ljus som man inte blir bländad av. Då ska ljuset ligga till exempel i där fönstren är, att man förstärker ljus, man ser inte, för vi ser, alltså man vill inte, solen tittar man inte på. Men vi har gjort lampor, alltså glödlampor är ju, och ljusrör, det är gjort för att man ska, men att man ska se på dem. Det som var intressant med det här, det var att jag träffade en kille som höll på med alltså vad är det för typ av ljus vi får, det är ju mineraler, hur mineraler, alltså vad som händer. Så olika blandningar som finns, så får man olika typer av ljus. Så ljus, det höll man på med väldigt mycket på 60-talet när man skulle med atomubåtar och när man ska upp i rymden. För rymden finns det inga ljus. Är du en atomubåt så är du under vattnet, så får du inte mycket ljus heller. Då mår man inga bra. Så det påverkar oss. Men när man gjorde då, titta på hur påverkar det barn att vara inomhus. Så man har i skolorna med fel ljus. Så det är ganska sak, det är lite grann med, så ljus är lite kanske kontroversiellt, fast egentligen inte är det, fast vi tänker på det.
En annan sak som är alltså lite flummigt, fast det är inte flummigt. Mm. Alltså dagsljus är jättebra. Det är klart att vi ska ut och gå om vi ska hålla oss friska. Samma sak med vatten. Det tror jag också finns. Jag vet inte om Gerard Pollack som tycker att han är en konstig flur, men han är professor på, vad är det i, han bor i Washington, fast han bor ju där uppe i, där det regnar så för det, Seattle. Så han är professor där på något universitet. Och när man tittar på vatten så är det ju, vad hade 67 avvikes mot alla andra saker? Det fryser inte. Alltså det har en massa konstiga saker. Och is i vårt är bara ett sätt att visa på det. Men det är ganska intressant att man inte har tittat på det på det sättet. Alltså, vad är pH-värde? Ja, det är en laddning. Ja, en laddning i en vätska. I en vätska. Ja. Och vad är vi för någonting? Vi är vätska. Hela våra kroppar är vätska. Vilken laddning har vi? Ja, och sen att vi då, kroppen så att säga, celler behöver alltså minus 20 till minus 25 millivolt för att fungera. Ja. Och sen, det är inte så ofta vi befinner oss där, tror jag, för att vi har kroppen gör ju allt för att försöka få det dit, men vi har ju underskott på elektroner. Mm. Det tror jag de allra flesta har hela tiden. Mm. I det samhälle vi lever, så att säga, eftersom stressen förbrukar, för det men allting som vi utsätts för, gifter och stress och så, förbrukar ju elektroner. Mm. Med tanke på då också, han sa att då måste elektronerna, alltså då måste spänningen öka till minus 50 millivolt. Mm. Så det krävs mer elektroner. Hur tillför man energi då? Ljus. Ja, ljus. Rörelse. Ljus, och vi pratar ju om jordning, att man tillför mer elektroner genom att vara ute i naturen överhuvudtaget. Ja, men det är ljus, det är rörelse, ja, det är andning, det är återhämtning. Alltså det är de här självklara sakerna som, men på samma sätt som vi pratade i avsnitt 84 om stress, och då pratade vi om vad som händer i kroppen när man stressar. Men just att man tar inte in den insikten fullt ut, vad som faktiskt händer med kroppen när man stressar. Alltså hur otroligt dåligt det faktiskt är att stressa så här långvarigt som många gör. Och man pratar ju om att stress är inte bra. Så säger man som stress är inte bra, och sen går man iväg och stressar därefter. Och det här blir ju samma sak, att om du, ja, det är bra att röra på sig. Ja, men då måste man ju också, då säger man att det är bra att röra på sig fast man rör inte på sig. Man säger att det är bra att vara ute i naturen fast man är inte ute i naturen. Mm. Så att det är återigen, så vi vet ju någonstans vad det är vi ska göra, men vi gör det inte. Mm. Och jag tror att om vi verkligen förstod hur mycket det påverkar vår hälsa och vår återuppbyggnad, hur vi tänker, hur vi är, hur vi känner, hur vi reagerar på saker, alltså hela det här inre känslolivet, vilken extrem effekt det faktiskt har på kroppen, så skulle inte vi utsätta oss för saker som vi gör, så skulle vi tänka lite annorlunda på hur vi är och hur vi gör. Vi skulle bygga upp andra vanemönster. Man skulle hitta ett sätt att släppa ut skiten, alltså de här jobbiga tankarna, ut med dem och inte ha dem i kroppen, utan, och man skulle tänka på hur man möter andra människor, man skulle kanske säga förlåt mycket mer, man skulle ge folk mer kramar, alltså man skulle, och det här är inte, det är det här som låter lite flummigt, men när man väl tittar på kroppen som just levande, som energi, hur mycket vi påverkas av beröring, hur beröringen skickar den infraröda strålningen som aktiverar energin i cellerna, alltså hur flödet pumpas igång av att vi är med om saker som gör oss glada och mår bra. Så att, alltså jag tror att vi har skurit bort den här just att vara levande från ekvationen, vilket blir lite konstigt, för det är egentligen det som är grejen, att vi lever. Men det pratar han ju också om, den här Tenant. Just att, ja, det var väl det egentligen det handlade om, känslor. Mm. Att varje sjukdom föregås av en känsla, alltså en händelse. Mm. Och det har vi pratat om förut, just att vad som händer i livet, det skapar ju då energibrister, och sen så blir man sjuk kanske efter det. Det behöver inte vara så att, även om man har en ärftlig sjukdom så att säga, så utlöses den kanske utav att det händer saker som gör att elektronnivåerna sjunker så lågt så att
Och helt klart, alltså, det vet ju alla också, att när man blir stressad och har dålig energi, så blir man också sjuk på ett helt annat sätt. Och jag tror att det där är mycket mer, det är mycket mer djupt rotat i oss än vad vi faktiskt förstår. För jag har, i morse när jag var åt frukost då när jag sätter på musik, då min ettåring hemma, hon började liksom digga med och dansa sådär. Och idag var hennes farmor, alltså min mamma, satt mitt emot vid frukostbordet. Och då började hon digga och dansa. Och hon dansar och svänger med håret och ler och tjoar, och min dotter tittar på och säger så här: vad kul det här var då. Här är någon som liksom verkligen sprattlar med. Och jag har också märkt att när jag väl sprattlar med och det så, där, så blir det mycket roligare. Och då blir det som någonting positivt. Men så sen tittar jag på min mamma när hon dansar. Så tänker jag så här: ja, vad tokigt. Eller vad fånigt. Eller vad sådär. Eller si och så. Och varför tänker man så när det är någon som tjoar och skimmar? När någon verkligen lever sig in i dansen med ettåring. Då tänker vi liksom så här: ja, men det där var lite fånigt, eller det där var lite så, eller om inte ska väl jag, eller när man ska upp och dansa på danska och bjuda på sig själv lite grann, så bara, nej men inte jag, alltså du vet, varför är vi så? När vi ser någonting levande så blir vi liksom lite så här, ja, fast alltså inte ska väl jag. Och det där är så, det är så hemskt på något sätt att det där finns så djupt i ens beteende, för så var vi ju inte. Om jag tittar på min dotter så är inte hon är inte återhållsam eller liksom för en sekund. Hon är ju, det är full fart hela tiden, alla rörelser, kroppen är överallt och man sträcker på sig, man springer hit och dit och man tjoar och skimmar och skrattar och gråter. Alltså allt är ju maxat hela tiden. Hon har inga hämningar. Hon hon är inte rädd för att göra bort sig. Nej. Och då, varför? Nej, men det är ju det man är. Ja. Man är rädd för att göra bort sig. Men därför blir det där, det som han pratar om egentligen, om att vi är energi. Då blir det ju en annan förklaring till om vi går ner i energi, vi går ner i känslor, vi händer någonting. Det är klart att det kommer påverka oss. Och är vi kvar i det så blir det ju inget roligt. Och det är därför det är viktigt när vi träffar folk som kommer. Jag tror vi upp jättemånga gånger jag tog upp. Vad har hänt? När hände det? När var du så här? Han som var överrörlig. Varför var du det då? Vad hände? Jag satt ju och pratade med dem i 20 minuter innan jag kom på vad det var för någonting. Och det var att hans äldrebror hade fått en diagnos. Och han skulle ta hand om sin äldre bror. Och han var 12 år gammal. Det är en ganska stor börda att bära. En ganska stor chock i kroppen. Och förstår man ju. Och det är det som egentligen. Jag såg och pratade med en psykolog som var med och kollade på filmen. För det tog jag upp när vi visade filmen för 3-2 veckor sedan. Och för dem tycker de. Det är ju helt naturligt. Det är klart det är så. För de jobbar ju med hur folk mår. De jobbar ju med vad folk var med om. Eller vad de träffar. Men vi har ju svårt att. Om vi ser att vi är energi, att vi är ett batteri och vi måste laddas upp, och för att laddas upp, för att hålla den här, och han pratar ju, Tennet pratar också om hur mycket fort saker ombildas i kroppen. Alltså vi har helt nya ögon efter 48 timmar. Helt nya ögon. Det kanske är meningen att vi ska se saker på ett helt annat sätt hela tiden istället för att se saker på samma sätt. Ja, han var ju ögonkirurg. Men han var ju ögonkirurg. Varför han började med det andra var att han fick någon sjukdom som gjorde att han hade sådana här spasmer. Så det är inte bra på flera ögon, och så får man sådana här ryckningar. Det är lite känsligt. Men vad som är lite skrämmande egentligen, han börjar ju med att säga att det här föredraget gör jag inte som läkare, legitimerad nej. Läkare. Nej. Utan det gör jag som homeopat och alternativ behandlare. Och det är lite tråkigt att man, lite som med vattnet, att så här, vi kan inte förstå vattnet, så vi lägger en parentes runt det och så skiter vi det, och så tar vi fram det periodiska systemet som ska förklara hur allting ska funka, fast det inte stämmer på vatten som är den mest centrala saken för allt liv. Eller lite som det här med hormoner, att nej, men vi studerar kroppen men vi skiter i hormonerna, vi studerar manskroppen istället för det blir för komplext, det är för jobbigt att hålla koll på de här. Eller vi okej, allting leder ström, allting laddning, men det vart så stort då, det vart så komplext då, så vi skiter i det och så tittar vi istället på bara den kemiska modellen här. Eller det är som när man tittar på det uppifrån och så ser man vilka avvändningar, vilka förändringar, vilka saker man har gjort för att förstå saker, så blir det som, det blir så konstigt, för du kan ju inte förstå livet om du inte förstår vatten. Nej. För att det är ju, alltså vatten är ju det mest centrala i all liv som finns. Och du kan inte förstå livet om du inte förstår frekvenser.
Alltså livet är ju, vi ser med frekvenser, vi har med frekvenser, vi känner med frekvenser, så allting är ju så, och det är det som är, och det är det som inte finns med alltså i någonting i traditionell västerländsk medicin. Det, men däremot finns det med i kinesisk medicin och indisk medicin. Mm. Och det som där är ju, jag tror i filmen är inte just jag pratar med en kinesisk professor i qigong. Qigong. Medicinsk qigong. Medicinsk qigong. Och hon menar att medicinsk, ja, det är ju rörelse. Mm. Och det är jätteviktigt, och då förstår man hur viktigt det är att röra sig om man är dålig. Men vi, jag tror att jag tog upp någon avsnitt när jag hade en kille som läste pulsen, en indisk som läste pulsen. Det tog hans utbildning var 7 år för att läsa puls. Alltså hur, alltså läsa olika saker och se. Men man, om man förstår det här som vi tog nu med pH-värde och laddning och frekvenser, så det kanske är bättre att säga att man är energi. Men vi ser ju den vissa, ja, hon är ett riktigt energiknippe, eller hur? Vilken härlig energi hon hade, eller den hade, vilken häftig show det var. Så vi pratar ju om det. Men förstår vi vad det egentligen innebär? Förstår vi att om jag är låg så kommer det att påverka hela min kropp? Fysiskt, alltså allvarligt, det kommer att påverka. På samma sätt som vi säger att om jag faller slagen med, så kommer jag ladda för mycket tryck i kroppen. Alltså om du tar med hyaluronsyra och vad som händer. Så att få ta med mer utav fysik och energi och kemi, alltså allting, då blir det på ett annat sätt. Men det kanske tar jättelång tid att få igenom det, men där finns några sådana här saker som han pratade om, är intressant, som Pollack. Och det fanns en annan föreläsning som handlade om känslor, att känslor också lagras, att man kan se det. Det finns ju en film som heter Inception som jag tycker väldigt mycket om. Christopher Nolans blockbuster, han gör både en actionfilm men också väldigt komplicerad story som många faktiskt har svårt att förstå och hänga med i. Men den handlar ju om någonstans om att de ska plantera en idé i en persons huvud så att den personen ska egentligen förändra sitt liv. Och så. Och då sa han så här, vet du vad det farligaste som finns är? Det farligaste, mest, alltså, som har störst makt, det är en idé. Mm. Det var att en idé kan forma ett helt beteende, en helt liv, en hel rörelse. Det kan få extrema konsekvenser. Så att när man jobbar med Inception då, som de gör, att de ska plantera fröet till en idé i någon. De måste förstå att den här processen kan verkligen bokstavligt förändra den här människans liv i grunden. Det här kan bli otroligt så. Och det är ganska intressant det där, för att egentligen är ju en idé, en tanke, alltså en loop, en tro om dig själv som du har, kan verkligen forma hela ditt liv. Inte bara din kontakt med andra människor, hur du möter dem, men också din rent fysiska kropp kan formas av den här idén och den här tankeloppen. Och det är en extremt stark laddning, den energin, den idén. Så jag tror att det är mycket viktigare än man ger credit till att faktiskt fundera på, vad går jag runt och tror på om mig själv och om andra? Vad har jag för loop som jag går runt och bär på? För att den, som du sa, om du har en loop som är låg, en idé som är låg, den kan faktiskt bokstavligen forma hela din kropp åt det hållet. Och då vill man vara där. Vill man vara i den negativa... man får göra precis som man vill. Man kan ju gå runt i det, men den här idén kan man behöva möta och förändra. Men därför blir ju det som är idén med alltså idén som finns med muscle skeleton system, som man egentligen kallar, som man kallar för kroppen, för det är det man kallar som är, det är skelett och det är muskler och det är system. Den idén är ju inte rätt. Det är en fragmentarisk idé. Så Buckminster Fuller, när han gjorde det första, och ni kan ju söka på Buckminster Fuller, han är skitintressant gubbe. Han gjorde en, han kom ju fram till att det såg annorlunda ut. Alltså idén, den där första idén, han gjorde en bil som var på 3 hjul som gick 200 km i timmen. Så när han fick inte köra in den i New York. Därför att han trodde att det var en alien som kom. För den såg ju helt futuristisk ut. Helt annorlunda. Men han gjorde också biotensegrity. Alltså ett annat sätt att bygga hus på. Och alla sådana där, det som är intressant är ju att alltså kroppen är en helhet.
kroppen är inte muskelskeleton system. Den är det också, men den är delad. Men den är ju biotensegritet, fascia, flöde och el. Det är nog mer sant. Och sen att vi tar emot laddningar, att vi tar emot tryck. Precis på samma sätt som kroppen, jorden tar emot, skickar ut laddningar och tar emot tryck i form av saker som kommer in. Och det som skyddar oss, det är ju jorden, det är det som finns, magnetfält som finns runt jorden. Och det är ju som sagt, det är ju lika viktigt med vad vi äter, för det, vissa saker basar kroppen. Ja. Till exempel stora mängder magnesium och citron. Därför blir de blå zonerna som fanns, det tog vi också upp. De äter ju väldigt annorlunda. Mm. Och de lever väldigt annorlunda. Mm. Och de är oftast, ja, de är mer i samklang med naturen. Vad var det? Den häftigaste var den som var på Sardinien. För det är en av de områden i världen där man lever absolut längst och har minst sjukdomar. Ja. Men gubbarna, de här 90-åringarna, de gick i bergen med sina getter eller får. Mm. Och så sen så hade de liksom en lunch som bestod av pecorino, skärk, oliver, ett glas vin och en cigg. Gick bra ändå. Och det är så här, hur kan det här vara en blå zon? Hur kan det här vara ett område där man lever längst? Men sen på kvällen så hade de en stor middag med hela familjen, en förlängda familjen, massa barn som sprang runt, massa olika generationer, massa berättelser, och det var framförallt så var de var lättsamma, glada, de skrattade mycket, de förmodligen så var de helt med på att man gör bort sig själv också, att man berättar om hur tokigt man har haft det sådär, så. Och den här lättsamheten tror jag är otroligt viktig, att förstå att livet är jätteallvarligt, absolut, det är på riktigt det här, men det är också, det är inte så allvarligt, det är också ganska lättsamt och kul. Det finns anledning att skratta.